Life control. Life control, ja. Nu är vi ju mitt inne i en workshop där vi jobbar fram fantastiska utmaningar baserat på datadriven innovation. Vi har under dagen fått fantastiska inspel från alla möjliga håll kring vad är utmaningar, vad är datadriven innovation och hur kan vi använda det för att få fart på lösningar på stora samhällsproblem och använda entreprenöriell kraft i kombination med myndighetsdata. Men för att göra det på ett bra sätt så behöver ju våra utmaningar tydliga, kan man säga, innovationstävlingar gentemot olika entreprenöriella målgrupper baserat på vad man vill uppnå. Så just nu så sitter det representanter från myndigheter, från några större företag tror jag, och från entreprenörer, dataägare och sådana som är sugna på att göra saker av data och formulera de här utmaningarna. Vi tittar på vilka personas de är syftade till, vilka syften vi vill uppnå med förbättrad miljö och ökad tillväxt och jämlikhet och så vidare. Och definierar och skruvar på de här utmaningarna så att de ska engagera en hel värld av spännande entreprenörer.